Mitt i den stränga vintern står konsthallen på Ekomuseum i full blom. Här visas just nu Gunilla Wenns utställning Flora Flagrante. Ett grandiost överdåd av blommor i lager på lager. Knoppande blommor, utslagna i full prakt, vissnande blommor och frusna frökapslar. Varje årstid har sin skönhet. Det är stora målningar, broderier och väv. Gunilla Wenn bor i Sundbyberg där hon har sin ateljé och trädgård. Odling och växter är hennes stora passion. Hon fascineras av detaljrikedomen i blommor och fotograferar mycket i den egna trädgården. I utställningen lyfts också blommornas betydelse för oss människor fram. Hur vi till exempel använder blommor för att visa sorg och medkänsla. Välkommen till utställningen på Ekomuseum som pågår till och med 20 februari.